Men vad fan, jag sköt ju där! Men, vad i helvete? Alltså, ni är inte så bra. Wow, vad är det? Ja! Klicka bara ja! Det är gick, jag fattar inte varför det gick upp. Det, det bästa är att jag skjuter dem med den kulan och döda fienden. Med en kula. Det här går så på YouTube. Och så är det Blackbeard också som ska överleva ett headshot.